Det var så otroligt mycket blod i hela rännstenen. Och på asfalten och hans näsa var helt blod i ansiktet. Och liksom huvudet var... Det var som om att det hade spöregnat fast blod. Det är lönehelg och många är ute och roar sig i Stockholm den här natten till söndag den 28 september. Elin och hennes kompis är på väg hem från krogen och promenerar genom Kungsträdgården. Sen när vi är en bit ifrån så ja, vad kan vi ha varit? Lite gå här på gångvägen liksom. Och så ser vi då här hur det är en kille som, ja det ligger en man va, som ligger med huvudet precis i stenen liksom. Och, här precis? Precis här. Och så är det en kille som rycker lite om, hallå här kan du inte ligga. Och då går ni fram till honom? Precis. Och jag sätter mig då vid hans huvud och liksom klappar och säger, hej jag är här, vad heter du, hur kan vi hjälpa dig? Det var väldigt mörkt liksom. Och då så tar hon fram sin ficklampa och lyser och då är det ju blod på hela marken. Så tar hon ficklampa på händerna och då är jag ju helt nerblodad. Och folk börjar ju samlas kring den här platsen då. Och så vi skriker åt alla liksom, ring 112 nu, liksom, vi måste ha ambulans och sådär. Det är 28-årige Simon som ligger här och blöder kraftigt från huvudet. Elin och hennes kompis hjälper honom så gott de kan, men Simon är okontaktbar. För bara några minuter sedan hade han lämnat nattklubben Victoria som ligger ett stenkast bort. Men vad hände där? Och vad hände när han gick ut? Det enda man vet säkert är att Simon har blivit misshandlad. Vi har då kunnat konstatera under utredningens gång att Simon har hamnat i en verbal konflikt med en man och hans sällskap under ett par tillfällen under natten inne på Victoria. Sen vet vi då att Simon lämnar Victoria klockan 03.12. Då går han ut och ställer sig på uteplatsen och röker en cigarett. Vi vet att brottet har skett någon gång mellan 03.12 och 03.20 ute i den här allén då i Kungsträdgården. Vi vet även att det har varit mycket folk i rörelse som går i allén i samband med att de här olika krogarna stänger då vid klockan 3. Det här hände för 2,5 veckor sedan och Simon ligger fortfarande nersövd på sjukhuset med svåra skallskador och det är oklart hur det kommer gå för honom. Någon har sett något, det är vi helt övertygade om. Ja, min uppmaning till er som sitter och tittar på det här nu, det är att ni tar och ringer in till programmet Efterlyst och berättar om det ni vet eller det ni har sett gällande Simon.